Hej och välkomna till Sundhult. Nu står jag här vid vårt bandsågverk, våran Trackmet, och tänkte prata lite om bandsågsblad. Det var så att för en tid sedan så kontaktade Håkansson sågblad oss och undrade om vi var intresserade av att testa lite av deras sortiment. Och ni som följer oss, ni vet ju att vi har inte haft vårt bandsågverk så jättelänge. Så för oss var det ett supertillfälle att kunna testa lite olika sorters blad och se vad vi trivs med och vad som funkar bäst för olika typer av trä. Vi har alltså inte fått betalt av Håkanssons för att göra den här filmen, men de olika bandsågsbladen som vi har testat, de fick vi skickade till oss gratis. De tre olika typerna av bandsågsblad som vi fick skicka till oss, det var M42, Silkolog och Silverlog 10. De är ju då tänkta att användas till lite olika typer utav trä eller användningsområden. M42, det är ett bimetallblad som är tänkt att kunna köra även i metall utan att skadas. Det ska alltså inte vara något problem att köra i en stock där det sitter en spik. Nu har vi inte haft några sådana stockar att testa med, utan det som vi testade att köra M42 med, det var en ask. Och ask är ett riktigt hårt träslag. Den här asken som Anders kom hit för att få uppsågad, den var rejäl. Det var till och med så att vi maxade precis vad vi kunde köra med sågen. Den var egentligen bara 60 cm i diameter ungefär, men den var så krokig, vilket gjorde att när vi la den här på sågen så blev det 80 cm i bredd när vi skulle såga den. Och det är max vad sågen klarar av. Så det var precis att den gick in emellan så att vi inte tog i på någon av bandguiderna. Det vi märkte när vi körde med det här bladet, det var att om vi körde långsamt så blev det vågigt. Och det har vi varit med om tidigare också när vi använde det bladet som följde med sågen, X-Cut. Att om man körde riktigt, riktigt långsamt så blev det vågigt. Men vi upplevde att med den här M42 så var det ännu mer känsligt att vi behövde köra lite snabbare för att det inte skulle bli vågigt. Å andra sidan så gick det verkligen bra att såga den här rejält breda, hårda asken. Det är så att vi har en huvudsäkring som ligger på 25 på gården, och säkringen på själva sågen är 20. Det här begränsar ju oss naturligtvis, och därför så är det en fördel om vi sågar när solen skiner, för då kan vi få ut även ifrån solcellerna innan huvudsäkringen går. I och med att det blev vågigt när man körde långsamt så var vi tvungna att köra ganska snabbt. Så jag körde till och med så snabbt så att huvudsäkringen gick. Men när vi körde snabbt, då blev det snyggt och då blev det bra. Men just när det var den här jättestora diametern och hårt, då hade jag ju velat kunna köra lite långsammare utan risk för att det skulle bli vågigt. Nu vet inte jag om det är så att jag borde haft den spänt lite hårdare, eller vad anledningen var att vi var tvungna att köra så långsamt. Vi har fortfarande en stock kvar, en ask som är rejäl diameter på. Så när vi testar att såga den, då ska jag ta och testa att spänna lite hårdare. Vi har kört på 190 bar ungefär. Och det är ju vad då Trackmet rekommenderar i manualen, att det ska ligga någonstans 180-190. Men jag tänkte att jag ska testa och köra lite högre och se om det spelar roll vad gäller vågigheten. Testade även att köra M42 i gran, ett mjukare träslag, och även fur. Och det blev snygga snitt, inga problem. Men samma sak där, att jag fick köra på med bra hastighet för att det skulle bli snyggt. Det andra bladet som jag testade, det var ett silkolog. Och det är gjort för att kunna köra riktigt snabbt utan att det blir varmt i mjuka träslag. Det är ett så kallat flexback-blad och det är lite gult i färgen.
Så det är lätt att se vilket blad det är man ska ta om man vill ha just det bladet och ha lite olika varianter liggande. Det här bladet kunde jag verkligen köra riktigt snabbt med. Enligt beskrivningen så är det just värmen och att den får väck spånet effektivt som gör att du kan köra snabbt. Men det jag märkte, det var att jag kunde köra mycket snabbare med det här bladet utan att det gick upp på ampermätaren. Vi har ju då en hastighetsmätare på när jag kör sågen framåt som är i skala från 1 till 10. Och på den här skalan, som man ju då kan säga är som procent, där 1 är 10% av maxhastigheten, så kunde jag köra 40% av maxhastigheten när jag tidigare med till exempel X-Cut-bladet bara har kunnat köra 3 eller 30% som max. Så ja, jag kunde köra riktigt snabbt. Men samma sak med som med M42, att om jag inte körde snabbt utan ville köra lite långsammare, om man är lite osäker på, har jag fått ner stöden tillräckligt, kommer jag köra i någonting eller så, då blev det vågigt. Så jag var tvungen att ha rejäl hastighet, men jag kunde också köra mycket snabbare än vad jag hade gjort med tidigare blad. Det tredje bandsågbladet som jag har testat, det är ett Silverlog 10. Och det är ett hardbackblad och det som är tänkt för lite hårdare träslag. Har en lite smalare skränkning än vad Silkolog har. Men det är så lite så det är inte så att det märks på tjockleken på själva sågspåret. Och det som jag har testat att såga med, det är ek, fyr och gran. Det blev riktigt snygga snitt alltså i eken, måste jag säga. Nästan hyvelläge på det. Trots att jag har testat att köra långsamt så har det inte blivit vågigt på samma sätt som de andra två bladen. Jag har å andra sidan inte kört riktigt lika snabbt då som med Silkolog eller M42. Men det är lite svårt att jämföra för de här stockarna som jag har sågat, de har varit olika diameter och sett lite olika ut. Så det är väldigt svårt att göra en vetenskaplig undersökning när man jämför de här bladen. Jag tycker att Silverloggen är den som har passat mig bäst. För jag vill kunna köra lite långsamt när jag är osäker på hur stocken ligger och att det blir rätt och så. Samtidigt som jag vill ha en riktigt snygg yta. Det som är intressant med alla de här bladen, det är att de har inte gått av trots att jag som ju inte är så erfaren kan göra lite misstag. En gång så hade jag inte sänkt klämman som håller fast stocken tillräckligt lågt. Det är så att den här klämman på Trackmat, den är nu omdesignad efter att vi köpte sågen förra året. Men på den varianten som vi har så har vi en liten upphöjnad som går upp över där klämman går i. Och passar man sig inte där när man ska såga en entumsbräda längst ner, då kan bandet gå i där. Med det bladet som följde med sågen, X-Cut, som ju är ett tänkt för att göra riktigt snygga snitt. Där är ju då var tredje band i stilit, så det nästan blir som en hyvlad yta. Det ska ju inte alls jämföras med de här tre bladen. Men eftersom det är det som är min erfarenhet tidigare så blir det ju så naturligt. Och det bladet, det gick ju av när jag gjorde fel. När jag sågade med Silkolog, som inte ska vara så tåligt, och touchade den bara, så gick det inte av. De verkar vara mer tåliga för påkörning. Även de bladen då som inte ska vara för metall, som M42. Det som däremot har hänt mig, det var när jag skulle köra en stock som hade ganska rejält rotben. Och jag tänkte att jag skulle såga av det rotbenet med bandsågen istället för att ta fram motorsågen. Då körde jag ju ganska snabbt för att komma fram till det stället. Och sen så minskade jag inte hastigheten utan jag gick in för snabbt in i rotbenet. Och då dök bandet. Det var alltså Silverlog. Det dök och hoppade av rullarna.
Det gick inte av dock. Och det där kan ju vara både fördelar och nackdelar. För går det av, då vet man ju aldrig vad som kan hända. Då kan ju ett band sticka iväg. Men när det inte går av, då händer det istället så att den remmen som ligger utanpå drivhjulet, den blev skadad för att drivhjulet fortsatte att rotera men bandet hade hoppat av. Men ser man till säkerheten så känns det ändå säkrare att det hoppar av istället för att gå av och riskera att sticka iväg ut genom spånsugen till exempel. På det stora hela så tycker jag det var riktigt kul att testa de här bandsågsbladen från Håkanssons. Och vi kommer definitivt fortsätta att testa med olika träslag och olika tekniker. Och det vore ju kul även att testa fler bandsågsblad från andra tillverkare. Utav de här tre olika bandsågsbladen som vi har testat så är det nog Silverlog som jag fastnar mest för. Med det bladet har jag kunnat köra både långsamt och relativt snabbt utan att det har blivit vågigt. Kanske att jag väljer Silkolog. Har man ett parti med gran med, som är jämna och fina, jag vet att det inte är något skräp i dem, vet jag ju att med Silkologen så kan jag mata på riktigt snabbt utan några problem. Men många av de här stockarna som vi har sågat nu på sistone, då är det ju olika typer av stockar i ett parti som en granne kommer med till exempel. Det är några ekar, det är några granar, det är några furor i många olika dimensioner. Och då är det ju rätt bra att slippa byta blad. Utan man har kvar samma bandsågsblad igenom hela alltet som man sågar. Och då känns det som att Silverlog är ett bra alternativ. Det jag kommer att testa är ju att köra M42 med lite högre bandspänning. Jag vill även testa Silverlog i ask och se hur det går. Där kanske jag kan köra långsamt och ändå få ett snyggt snitt. Så det kommer bli fler filmer där vi testar lite olika blad. Och så får vi se om det även blir några andra bandsågsblad ifrån någon annan tillverkare framöver. Men nu säger jag hej hej från Sundhult!